Välkomna till Astreo TV och den första sändningen, första avsnittet som Astreo TV gör. Astreo TV är en del i Astreos satsning på att kunna nå ut till våra medlemmar och kunna beskriva vad vi gör i föreningen och självklart också det sportsliga. Dagens avsnitt kommer fokusera på herrarnas premiär nu på fredag den 29 mars och herrarnas säsong 2024. Gäster idag, det är Mats Jingblad, ordförande i Astreo, Peter Lindau, huvudtränare i A-laget, herrarna, och Andreas Wehle, mittback. Välkomna. Tackar. Jag tänker vi börjar lite grann så här, division 2 börjar på fredag. En division där Astreo är i för fjärde året. En femte plats, en andra plats och en tredje plats har vi lyckats med under de här tre gångna säsongerna. Vad är känslan? Är vi där uppe nosa i år igen på toppplaceringarna? Jo, men det hoppas vi, absolut. Som du säger, att första år som vi började lite nervöst, visste inte riktigt nivån, men gjorde det ändå bra och blev stabil femma. Och sen gjorde vi ett väldigt bra andra år i tvåan och tog väldigt mycket poäng. Men 63 poäng tror jag vi tog, och Eskilsminne var starkare, väldigt starkt lag, och vann då med 66 poäng. Och förra året var vi bra också med toppen, att den ledde serien i långa perioder. Och tappade helt enkelt mot bottenlagen, där vi tappade 15 av 30 poäng, de sex sista lagen där i tabellen. Och då var det där, och till slut blev vi då ett poäng från Onsala som vann. Och Frölunda hade också då samma poäng, så att det var ju väldigt tajt och lite tungt var det ju, för att vi förlorade, när vi tog 63 poäng kom vi två och kvalade, och då förlorade vi onödigt i kvalet, tyckte vi, där vi var i väldigt bra form egentligen och gjorde 3-4 mål per match. Det gjorde vi också när vi åkte ut, och tyvärr släppte vi in 3 mål i matchen, men och förra året då hade det ju räckt i efterhand. En liten vinst. Vi hade stolpe ut istället för stolpe in. Så nu i år känns det som att det hade varit riktigt roligt att gå hela vägen. Men det är absolut svårt att göra. Man måste ha lite tur också. Mm. Men känslan finns där. Absolut. För att vara ett topplag. Kanon. Absolut. Jag tror att just den känslan finns nu i gruppen. Och den finns i föreningen i överlag. Jag tror att det är väldigt viktigt att man ser på de här åren som ett bra steg. Och grund så att vi får den här utvecklingen. För vi har ju pratat väldigt mycket, jag och Peter, om utveckling både på och utanför planen. Och att bli ett division 1-lag, det är inte en snabb fix. För det är mycket som krävs att vi ska klara av att vara ettan. För man vill ju inte bara komma upp i ettan och sen trilla ut igen. Utan då vill man ju etablera sig på den nivån. Och då gäller det att vi jobbar väldigt mycket med vår förening och utveckling på alla håll och kanter. Både vad det gäller marknad, det gäller vårt ungdomsarbete, det gäller CSR-arbeten, alltså det är jättemånga bitar som ska falla på plats. Ekonomin inte minst, som vi måste förbättra för att kunna klara av nästa steg i utvecklingen. Och det sportsliga tycker vi nog har bra chanser nu, och nu har vi liksom etablerat detta, har vi gjort ett omtag i föreningen sedan ett antal år tillbaka, så att 2024 tror jag vi ser ganska positivt på att vi ska kunna utveckla oss ytterligare. Mm. Vad spännande. Andreas, jag tänker, du har varit med i föreningen länge. Varit med från femman och uppåt, va? Nej, inte femman. Jag kom till när vi var i fyran, när du var tränare. Ja. Vad säger du om den här resan då som ni har gjort då med, från fyran upp till då trean och så de här tre åren i tvåan då? Nej, men det har varit en rolig resa. Och lite som ni var inne på det, att vi har lagt en bra grund, tycker jag. Där vi har tagit kliv hela tiden. Och vi har visat nu de senaste två säsongerna, tycker jag, att vi är ett lag att räkna med upp i toppen. Mm. Så får man hoppas nu att det är året nu vi lyckas hela vägen. Mm. Spännande. Jag tänker lite grann så här. Har det tillkommit några nya spelare? Några spelare som har lämnat truppen inför säsong 2024? Ja, det har det ju. Det är alltid några nya som kommer och några som lämnar varje år. Och ja, nya, ja, de som lämnat är ju André, målvakten, och
Filip Kumnell. Filip Kumnell som gjorde mycket mål förra året. Mm. Som, och han gick ju en väg som är helt rimlig att gå också egentligen. Att man, gör man det bra så kan man vara aktuell för klubbar högre upp då. Och han gick till Ängelholm då. Och Emil Håkansson också har valt att trappa ner. Vi tränar ju väldigt mycket. Så det är ju, man måste verkligen ha intresset och drivet och se hur bra man kan bli och tycka det är roligt. Och då hade han inte den just nu och då hoppar han av. Men då finns det plats för andra då som kommer. Och då har vi fått... Och så har vi Halling också som... Alexander Halling. Alexander Halling, ja, som har varit här i många år. Varit med hela vägen också. Men också valt att testa något annat och mycket på grund av arbetet då han jobbar en bit därifrån. Så är det va? Mm. Och nya då Marcus från Tvååker som är väldigt spelskicklig mittfältare. Så många Halmstadbor känner från Halmia-tiden? Ja, hans pappa Leif har ju varit ledare i Halmia och varit med mycket. Jag har med Henrik Johansson från Laholm. Har gjort en bra start här tycker jag va? Ja, absolut. Spelskicklig? Mycket spelskicklig. Var ju duktig förra året i Laholm. Men bor i Halmstad. Och det gör alla de här. Och vi har Isak Pettersson också. Och Isak Pettersson också som bor i Halmstad och kommer från Tvååker med Division 1. Så tre spelare som alla spelat i Division 1 innan då. Henrik har varit i Ängelholm också. Och Trelleborg. Ja, bra vassa spelare som bor i Halmstad. Mm. Och ja, det ser bra ut. Ja, det hoppas jag. Alltså, man ska ju veta att vi jobbar väldigt mycket med de här mjuka värdena och att Peter, som man säger, tränar väldigt mycket för vill vi ha spelare som vill utveckla sig. Och det tror vi är en framgångssaga för oss. Den resan att man vill komma hit och förkovra sig och bli ännu bättre i fotboll. Vi erbjuder ju inga kontrakt eller pengar till spelarna utan vi jobbar med andra saker och därför har vi inte heller stoppat några som har gått upp högre upp i sammanhangen och så här. Så att, men vi tycker väl någonstans att i år kanske det är vår tur att vara med och nosa hela vägen. Ja. Tänker som spelare då när det försvinner tre stycken eller fyra var det va? Och så kommer det nya in i truppen. Hur är det? Kommer de snabbt in i truppen? Och... Ja, men det skulle jag säga att de gör. Jag tycker vi har en väldigt bra gemenskap i gruppen. Och det känns också som att spelarna som kom in, att de själva anser att vi är lätta att ha att göra med och de kommer snabbt in i det. Och, är det sant? Ja, det är lätta att göra med. Jo, nej, men det tror jag de alla andra har hållit med om också. Att vi är ett härligt gäng och många umgås ju även på fritiden, mycket med. Och sen är det ju många som känner varandra sen innan. När det gäller de här tre nya så har ju de redan några kompisar i laget sen innan då. Så det har inte varit några problem så med några spelare som har kommit in, tycker inte jag då. Och de fyller de här platserna som blev lediga? Ja, men absolut. Sen har vi inte fokuserat, vi har inte varit så många i truppen och det är ju också för att man ska få mycket speltid och kunna utvecklas. Det är ju egentligen, ja, man ska kunna utvecklas och bli bra. Och då måste man också ha speltid, eller, även om man inte spelar alltid, men få mycket matchtid. Och ha bollen mycket på träningar, så man har mycket aktioner där. Och sen har vi också, efterhand som vi pratar mycket om internt också, att efterhand som vi gått upp då och gjort det bra i Division 2 här och vi pratar redan om att vi vill ännu högre då, bara för vi har ett bra lag och bra trupp. Men det öppnar ju också upp för ungdomarna att vara kvar och spela, få bra träning också. De tränar också väldigt mycket då, P19, P17. Och det är på gång på flicksidan också. Mm. Samma tänk liksom, att man är en fotbollsklubb. Kanske inte pratar så mycket bredd och elit, det är vi i alla fall. Utan vi vill utveckla fotbollsspel. Ni vill bara fotboll, ni kan vara här. Någonting måste dra det och det är ju ett lok och det är ju A-laget som gör det. Så sätter vi oss på en bra nivå så kan också de ungdomarna som vi har kunna vara kvar och utvecklas och sikta uppåt hela tiden.
Och så får man, kan man testa andra föreningar. Många vill ju testa Halmstad Bokklubb klart, som är då proffslag och allsvenskan i ungdomsfotboll. Och sen är man ju välkommen tillbaka igen. Alltså, så vi så, tycker vi hittat ett väldigt bra bra funktion i Halmstad, och vi gör det på ett väldigt trevligt sätt. Men som Andreas säger, så säger väl alla, men vi har ju otroligt trevlig stämning liksom, och kul ihop. Och det gör ju också att vi önskar ju egentligen inte ha den här konkurrensen att man har 22 spelare, två på varje plats, den bästa som tränaren tycker spelar, utan vi vill egentligen ha att vi är ett lag, en trupp tillsammans, och konkurrenterna, ja, det är ju de lagen vi möter. Det är ju inte intern konkurrens, även om man får vara fler än 11 givetvis. Du pratar om utveckling, unga spelare, ett lok. Skulle Halmstad må bra av att ha ett lag som går upp i en serie också? Det är inte så viktigt vilken serie man spelar egentligen. Utan det är mer att man har en miljö för spelare att bli bra i och utvecklas. Och det har vi ju redan. Det spelar inte ingen roll om vi är division 2, division 1 eller division 3 eller superettan. Och man kan göra division 4 och 5 också. Det är mer, vi tränar för de som vill bli bra i fotboll och gilla fotboll. Det är så, och då blir man ju klart efterhand bra. Sen hur bra man blir, det kommer ju bli lite... eftersom vi släpper spel också så tappar vi lite kanske. Och så där. Men det, så som man fyller på, och de ska vara duktiga med. Men det har gått jättebra de här... Jag tror det är jätteviktigt det du säger, att vi försöker jobba med kvalitet hela vägen nerifrån. Vi har implementerat coaching i våra ungdomsled för att vi ska få fram moderna tekniska fotbollsspelare som kan spela en snabb, modern teknisk fotboll. För det har vi ju börjat uppifrån med Peter och implementera i våra lag, och sen börjar vi nerifrån nu med det här med curve coaching då, och se till så att vi får kvalitet i utbildning. Det är ju viktigt för oss att alla som är i Astrio ska få en bra utbildning. Och då spelar det ingen roll om man är nummer 1 eller nummer 30 om man ska rangordna saker och ting. Men liksom, det beror ju på hur långt man har kommit i sin utveckling. Men alla ska få kvalitet i sin utbildning oavsett hur långt vi har kommit i sin utveckling. Mm. På pojkar och flicksidan. Sen ju äldre man blir så blir det också en liten konkurrenssituation. Det är klart att det blir, men vi vill inte jobba med saker och ting där man toppar våra lag och hittar den vägen att gå, utan vi vill jobba med individuell utveckling, och ibland får man göra en nivåindelning på saker och ting för att du ska nå fram till den individuella utvecklingen. För att då tror vi att vi kan få fram bra fotbollsspelare och bra människor runt omkring våra lag också. Så det är viktiga bitar för oss. Mm. Jag tänker försäsong har vi avslutat här. Vi har ju bara några timmar kvar egentligen till avspark på fredag klockan 14:00 på Söndoms IP. Gladast för det är nog Vrele, så att du får väl prata lite nu. Alla löpningar. Ja, jag tänker försäsong. Hur många matcher har ni haft inför premiären här? Ja... Nej, vi har ju mött Norrby, ett danskt lag vi har mött också, Ängelholm, Falkenberg, och sen har det varit någon DM mot Laholm. Och Halmia i en träningsmatch med Ängelholm. Så det har varit en del matcher. Och så fint genrep nu senast då? Ja, det var det. Borta mot BK Olympic. Det har varit många division 1-lag, va? Som ni har mött, va? Ja, det har varit en del. Hur har det fungerat mot ett motstånd som är en division hög upp? Nej, men jag tycker matcherna är väldigt bra. Sen har väl resultatet inte varit på vår sida i några av de matcherna. Rent spelmässigt så tycker jag inte vi har varit sämre än division 1-lagen heller. Och nu senast nu mot BK Olympic så visar vi att vi kan absolut matcha dem. Med en stabil 2-0-seger. Så, nej, jag tycker spelmässigt har sett bra ut. Peter, vad säger du som är huvudansvarig för laget med de här träningsmatcherna? Ja, men jag säger precis som Andreas säger, och det tror jag alla som är med tycker. Vi tränar på och spelar riktigt. Jag tycker det är riktigt roligt att titta på när de spelar. Inte bara när vi vinner eller gör mål, utan det är kul över hela planen tycker jag.
Vi spelar bra, absolut. Sen möter vi ju också bra lag som kan göra bra saker när de har bollen då. Men vi är... ja. När du säger titta på, kan du som tränare stå och titta på och tycka det är kul att se dem spela? Eller är du inne i liksom vad de ska förbättra eller rätta till? Eller? Ja, det är ju balans det där. Men det är absolut, de är duktiga, så det är absolut roligt att titta på dem. Sen är man ju rätt engagerad ändå. Men det blir ju... träningsmatcher är ju lite lugnare, så att det är inte samma stress att jaga ett resultat. Och det ändras ju lite på fredag då, när vi möter Tord hemma klockan 2 där. Då blir det ju lite mer spänning, absolut. Mm. Men om jag inte sammanfattar så har det varit riktigt bra matcher, tycker jag. Och även om inte vi har öst in mål så har vi gjort bra matcher och känns, tycker jag, ändå redo för säsongen. Känslan är ju att försäsongen känns som att det har varit en bra säsong. Jag tänker, Mats, nu har vi pratat om försäsongen för herrarna. Vad hände i föreningen då, rent under den här perioden? Ja, vi har väl också haft lite försäsong. Det har varit mycket sammanställningar och saker och ting, vad som hände förra året. Vi har ju haft enkätundersökningar på hela vår ungdomsavdelning. Både föräldrar, ledare och ungdomar har fått svara på enkät och frågor och se var vi står någonstans och vad vi kan utveckla oss bättre och göra oss ännu mer attraktiva. Så det har varit mycket arbete med det. Vi har haft ledarträffar både individuellt med lagen och sammantaget med alla ledarna samtidigt. Så sent som förra veckan hade vi 2 stycken ledarträffar där vi hade besök från ungdomsbarometern i Stockholm. Ena dagen så var det utbildning för våra ledare och unga ledare, och dagen efter var det för samma sak för våra föräldrar som föräldrar till våra barn i föreningen. Jätteintressanta föreläsningar vi var på där. Nu har vi premiären på fredag för herrarna att se fram emot. Sen kommer det någon vecka senare eller 2 veckor senare där herrarna spelar igen på lördagen hemma mot Lindome, och damerna börjar sin premiär mot Vinberg borta. Efter det så har vi ledarutbildning igen i veckan. Sen kommer det Hallarna Cup som är en stor ungdomsturnering som vi anordnar, och i år har vi utökat den till att även innehålla 5-mannalag och 7-mannalag, båda det. 7-mannarna spelar på lördagen och 5-mannarna på söndagen. Och på måndagen där, den 22 april, så är det hemmapremiär för damerna. Så att det rullar på. Och sen strax där på i början på maj, den 7 maj, har vi en ny nätverksträff. Vi har ju bildat en marknadsgrupp som jobbar med nätverksträff där vi kommer att få bekanta oss med vår landshövding Anders Thornberg. Väldigt intressant föreläsning som jag hoppas att alla ska tycka blir intressant och härligt att komma och träffas inför den sammankomsten. Så att det rullar på rätt mycket just nu. Ja, spännande. Jag tänkte på när du säger att vi har utvecklat hallarna till 2 dagar. Mm. Vet du någonting om, har du gett utslag? Har du fått många lag som har anmält sig? Ja, idag nu är inte slutdatum för anmälan klar, utan det rullar på. Men vi är uppe i runt 100 stycken lag som har anmält sig just nu. Så att det rullar på rätt bra, tycker jag. Så att det ska bli jätteintressant att följa detta. Mm. Åter till division 2 då, herrarna. Det är rätt många lag från Göteborgsområdet som är med i år. Har ni scoutat dem och kollat de här lagen så ni vet vad ni möter för motstånd? Det blev tyst. Du har ju mycket. Nej, men vi vet ju vilka lag som är med i serien, men scoutan så noggranna gör vi när det närmar sig egentligen. Så nu har vi ju Tord på fredag från Jönköping som vi mött flera gånger innan har vi gjort. Och sen har vi Huskvarna borta matchen efter det. Så de tar vi tittat mest på nu. Sen kommer Lindome från Göteborg. Sen är Lindome från Göteborg. Ja. Jag tänkte ni prata om att ni har ju förhoppningar och känslor om att ni ska vara en av toppkandidaterna i år. Vem sätter ni som den främsta utmanaren till er då? Ja, alltså spelare byter ju klubbar och händer ju mycket, så att
vi har ambitioner och eftersom vi har varit nära toppen så, men samtidigt måste man ju veta vad man möter, så hur bra är de andra. Vi vet att vi är duktiga, att vi tycker vi är bra och spelar trevligt, men det ska ju så man kan inte liksom garantera att man är topplagen då, man står flyt och sådär med, och undvika skador lite. Tror du inte Frölunda kommer vara med? De var ju kriga förra året. Så. Ja, Frölunda kommer garanterat med. De har varit med 2 i rad, 3-2. Och i år har de också ett samarbete med IFK Göteborg. Så att de kommer ju absolut vara med, det tror jag. Sen enligt rapporter har Sävedalen fått ett starkt lag som gör det bra. De är tippade i toppen också. Ja. Det är väl de. Landvetter har också fått några nyförvärv som kan vara vassa. Huskvarna har varit med varje år med så och försöker. Och vi då ju. Sen kan det också vara så, och jag tror det blir så, att det blir väldigt många jämna matcher. Och då ska man ha lite tur och vinna dem som man topplagat. Och förlorar man dem så är det åt andra hållet. Alltså. Men det låter som att det kan bli en väldigt intressant och rolig säsong för oss som står vid sidan av och tittar. Det är som att det är många lag som kan vara där uppe i toppen och slåss om det. Det innebär att det kan bli bra matcher. Ja, jag tror det framförallt blir det då jämna matcher, så det kan hända lite även när de som ligger toppen möter de som ligger botten. För 2 år sedan var det lite större skillnad på lagen, då vann man oftast topplagen då. Så att det blir spännande, det kan vara lite jämna också, för då lever scenen liksom hela året. Så det är mycket att se fram emot. Ja, spännande. Jag måste ändå, jag jobbar här, men har ni målsättningen? Vad är det att ta det, eller är det att bara leverera en bra säsong? Vi har inte pratat om målsättningen, men vi säger ju här liksom att vi önskar vara toppen. Jag kan väl säga att det här var roligt att gå upp, och det är också för att det ska... Det är inte så viktigt egentligen rent sportsligt så, men det är kul för alla att få nya lag och hända lite. Och det är ändå, man tävlar ändå, så man vill ju bli så bra som möjligt. Så att ha varit så nära och spelat då 3 år och framförallt varit nära de 2 sista åren här, så vill man ju. Men det är ju inte mer än så att man vill det. Jag tänker från föreningens sida. Jo, men det är klart att vi ställer krav på att de ska vinna serien. Så är det. Nej då, återigen, vi har jobbat med utveckling i alla år sedan jag kom tillbaka. Nu är 5-6 år sedan, och det fortsätter vi med. Vi jobbar med utveckling på alla håll och kanter, och kan vi utveckla oss lite till och ta några poäng till än vad vi gjorde förra året, så kanske det kan räcka till ett avancemang. Det vet man inte. För 2 år sedan tog vi 63 poäng, så det, och förra året tog vi 49, och ändå var vi med och liksom så här. Så att det är väldigt svårt att säga om det där, men det är klart att vi har väldigt bra spelare och bra tränare och alltså bra ledarstab runt omkring, så att vi har förutsättningar till att kunna vara med och fightas där uppe, men det är inga krav från föreningen och sånt, utan vi jobbar med utveckling, och den dagen vi lyckas då tar vi nya steg i utvecklingskurvan. Tråkiga svar, men det är så. Fredag premiären, vi var inne på det, i IK Tord, 2 vinster förra året. Och du sa, Peter, innan försäsongen har du jagat med resultatet, men det blir skillnad på fredag. Vad är nyckeln, tror du, till framgång på fredag då? Kan du det? Nej, men jag tror det är att vi... Håll tätt bakåt, ös in med omfärgen. Exakt, enkelt. Nej, men att vi spelar liksom det vi har tränat på nu under hela försäsongen. Att vi spelar vårt spel så som vi vill spela. Sen såklart att det liksom... En premiär är alltid en premiär. Men vi vet att vi är ett bra lag, vi har bra spelare. Så får vi till vårt spel så tror jag det kommer gå vägen på fredag. Det tror jag. Och nu, jag tycker nu den här säsongen med känns det som att vi har tappat spelare som har gjort jättemånga mål. Men vi har fått en bra, vad ska man säga, en fördelning i laget med spelare som kan göra mål. Så det känns, även om vi har tappat många mål, så känns det... Alltså positivt rent offensivt med, tycker jag. Och vi har skapat många lägen på matcherna vi har spelat.
Det finns ju flera målskyttar i laget. Flera. Sten och, ja, ja, och Isak. Nyförvärven och har ju visat också att de är, kan göra mål. Så, nej, men fortsätt spela det spel vi vill spela, som vi tränar. Kanske du gör ett annat mål i år. Ja, det kommer jag nog göra. Nej, jo, nej, man får se. Men jag tror att ja, det känns som att vi har mer, vi kommer få mer fördelning, tror jag, på målen i år. Många spelare som kan göra några baljer. Det blir ju ofta så att man ska fokusera på vem som gör målen. Så är det, det viktigaste är att det blir mål. Så är det. Och att man inte släpper in några, antar jag. Ja, det, där har du ju försvarsmålen som ska ansvara för det. VLS backlinje. Nej. Jag tänker, förra året var, hände det faktiskt en rolig grej på vår hemmamatch. Det är att vi fick en rejäl hejaklack. Astrio Ultra kan de säga för ett gäng ungdomar. Ju. Alltså, hur märks det? Påverkar det er när ni spelar? Att man har den klacken? Ja, det tycker jag det gör. De har ju visat härlig stämning och skapat god stämning. Och man vill ju såklart ge tillbaka i form av vinster och bra spel. Och några matcher förra året fick man också höra efter man inte hade gjort så bra insatser med. Så det är klart att liksom, det ger en extra push. Det gör det såklart. Och det är kul att folk kommer och stöttar Strio. Det tycker jag. De var ju till och med botta mot Onsala. Som Ja, det var de. Så det, nej, men det är jättekul det. Så det är klart att man som spelare liksom, man vill ju vinna matcherna för dem också. Det blir det. Ja, men det är ju jättekul, för det skapar ju en hype runt liksom, både kring själva fotbollen men också den här sammanhållningen som vi vill komma åt. Vi vill ju vara som liksom en förening här ute i Söndrum och en förening för alla, men det är ju kul att kunna gå och se på våra matcher och där är ungdomar. Och sen har jag varit och tittat på många ungdomsmatcher, då är många av de äldre spelarna som är där och tittar och så här, så att... Det tycker jag är kul att vi får fram den här gemenskapen. Jag var och tittade på vårt U19-lag i söndags, tror det var. De spelade här mot Alet i DM och då var det flera från A-truppen som var tittade. Och liksom, det tror jag det gör gott för vår utveckling och kunna ta nästa kliv, att vi har den där sammanhållningen, att vi hejar på varandra, man känner igen varandra. Alltså, vi vill vara i en förening. Och inte en massa olika lag på ett ställe, utan vi vill vara en förening allihop. Ja, men då, tack så mycket för att ni kom. Vill bara tacka Alexander Pettersson på Red for Work för att vi har fått vara i hans fantastiska kontorshotellslokaler här vid Flygstaden. Tack så mycket.